Som ni flesta kanske har märkt så har jag slutat göra blogga förra sommaren efter, ja vad var det, i juni eller någonting. Så att nu när jag var hemma över jul och nyår så tänkte jag att jag skulle ta tag i bloggen igen när jag hade kommit tillbaka till Japan och återgått till det normala livet här borta. Men alltså det här suget som jag hade innan av att skriva och berätta liksom, åh detta har hänt och detta har hänt, det har sakta försvunnit. Då jag känner att det har hänt så mycket sen då juni förra året som jag gärna skulle vilja skriva om på bloggen. Så det tänkte jag börja vlogga istället bara för att börja om från början liksom. Så att jag tänkte bara göra den här videon för att uppdatera lite grann om det här nya projektet jag har börjat på. Och jag kommer att ladda upp videon så att ni kan se den på bloggen också. Så att ni får chansen att se den därifrån också. Ja, och det var väl allt än så länge. Nästa video jag kommer göra kommer bli en liten sammanfattning om vad som hände i januari. Precis efter jag hade kommit tillbaka till Japan och skolan började hela köret. Så ja, hej då!